Och kom fram och säg arg. Hugg. Skitbra. Nej, men kom upp och dra svärdet och så springer du åt din vänster så fort du kan. Ja. Okej, okay. Titta åt vänster när du kommer upp också. Du behöver och... döta innan, typ 5 sekunder. Ja, kör. Där, spring. Bra. Jag tar en gång till och så försvinner du ur bild. Du stannar inte upp överhuvudtaget. Nej. Det hade varit jävligt grymt. Det hade varit grymt att hoppa upp så. Kan du göra då? Jag vet inte. Prova några gånger. Nej. Men kan inte, inte från hukan. Nej, men upp med en hand och sen ta sats med handen upp då. Kan du göra det? Ha? Så att det blir som halvt krälar upp. För... Så ja. Ja, ja, det var snyggt. Kommer det kort jag kan... Hej. Mer till vänster, jag ser hela din rumpa just då. Nej, höger menar jag, förlåt. Så. Vad heter du för lördag? Ja, förlåt. Och kör! Bra. Hugg vänster. Där, jag skiter. All right, kör på. Testa. Vi kommer få mjölk på oss. 1, 2, 3. Total miss. Jag såg ingenting. Okej, okay, jag tar höger här nu. Du ska inte testa vårt vattenhjölet. Nej, jag ska inte göra det. Alltså du får nästan sikta typ här någonstans. Du siktar på mig? Ja, nästan. Okej. Okay. Men alltså, ta det, alltså, mjölet kommer ju komma när jag är borta i bild. Nej, du poffar ju in här. Ja, just det. Jävla mig. Det är därför du sitter som du gör. Så igen. Kolla neråt lite mer. Ja. Där ja. Okej. Okay. 1, 2, 3. Alldeles för långt ner. Fan. Det är så, du siktar ner hit. Du måste sikta typ här. I luften. Det är så jävla lätt. Sikta ovanför mitt huvud bara. Men, jag försöker inte kasta all mjöl heller. Det ja, det är svårt. Okej. Okay. Okej. Okay. 1, 2, 3. Det kan funka. Ja, jo. Det blåste till precis. Ja. Ska vi ta en till då? Ta en till och kasta på mig, för fan. Okej. Okay. Jag kastar faktiskt på dig, men det kommer ju inget. Okej, okay. 1, 2, 3. Yes! Fy fan vad snyggt! Måste du titta upp? Ja. Bra. Så, och så går vi ur bild. Går ur bild. Nu är det faktiskt inte så mycket mjöl just okay. I bild. Så. En till då. Mm. Ja. Nu kan du ta bara rätt över där han satt. Okay. Man ser dina fotspår skittydligt däremot. Ja, kör hårt. Fan vad bra! Jag drar ut lite. Har lite mer handbild. Skitstativ. Håll i det bara. Ja. Så. Jag pratar. Mm. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Ja, just det. Bla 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 bla. Gestikulera mera. Bla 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 bla. Peace and carrots, peace and carrots. Blah, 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 blah. I'm going to cross you! So. Vad fan? Lite förbannad. Så. Lite chockad och ledsen. Det blir nog bra. Action. 1, 2, 3. Ut. 1, 2, 3. Spring. Kul. Vad var här nu typ. Fan är det svettigt. Så någonting. Vänta. Stå still. Där ja, okej. Okay. Och så koncentrerad. På grund av, på väg att anfalla. Ja, okej. Okay. Det får väl... Fast, Mongo. Mongo! Ja, här får du göra. Till att börja med så har du svär på den här sidan. Det blir smart när du filmar det här. Ja, men det är svärt man har det. Ja, men det vet man inte på film. Nej. Och så kommer du in så här.
smygandes. När du är här så gör du så här med tummen. Om det går. Alltså det där, det ska gå. Så, du får lite grann där då. Så, så kommer du här. En glipa. Typ. Och det är typ bara det. Ja, ja, det är typ bara det. Fast du får smyga mycket försiktigare så att du gör den här. Det är inte ninja, det är Mongoliet. Så. Härifrån, korsa benen. Kliv in försiktigt och kolla runt hörnet. Och sen när det blir lite på alert, får du fram och syn. Okej, okay, kan du göra det några gånger så. Drive on! Ja, men stappla inte. Rak i ryggen. Nej, ja. Ja. Så, korsa in försiktigt och kolla framåt, inte i golvet eller i marken. Nej, inget. Du är mjukare i kroppen, det ser ut som att du håller på att falla i hjärtkoma eller någonting. Mjukare i kroppen, gå fram, smyg försiktigt, titta runt hörnet, titta runt hörnet, titta runt hörnet. Nej, om, du tittar åt fel håll. Det ska, du får att IT ska kolla. En del. Lugnt, lugnt, längre ner med handen, inte så långt fram med handen. Så. Ja, stanna upp lite, gör inget, nu. Den var bättre, va? Det kan nog funka. Tack, kör! Perfekt! Action! Posera! Ja, men jag håller på! Kameran går, bara så du vet. Action! Varpa! Om det är närmaste året så att jag avslutar benen. When you ready. Okej, okay, jag hoppar då. Ja. Vad händer nu? Jo, men vi behöver en bild med er bägge först. Okej, okay, där tror jag blir bra. Vi testar det. Typ här. Du kan stå rätt nära. Du kommer inte synas. Jajamän, det blir bra. Okej, okay, kör Peter. Ska jag stanna? Vad vill du ha med exakt? Bara kom fram och typ plocka upp den. Kör lite långsamt. Vi testar och bara ser vad som händer. Ja, och släpp. Lite för snabb reaktion. Okej. Gör så här med. Ja. Häng med den när du kastar den. Ja. Jag tittar lite på den först och sen kan du titta upp. Bara titta lite på den en stund och sen upp dit. Jag säger till när du kan titta upp. När jag plockar upp den, va? Ja, ja, men sen när du tittar upp mot grottan. Okej. Okej. Säg, instruera mig medan jag är där nere. Okej, kör. Och släpp. Titta på den, titta på den. Och titta uppåt. Perfekt. Nu ska vi ta två varianter av samma grej, men från den här vinkeln så att man ser grottan. Så om André ställer sig där och har den, och så kör vi precis samma sak igen. Två gånger, en gång med dig och en gång utan. Jaha, jag anar ett klipp på G. Yes. Okej, okay, klara? Testkasta en gång, André. Perf. Fast det var i och för sig jävligt snyggt så sen jag hamnade lite snett sist, men det spelar ingen roll om det inte blir samma. Okej, okay, färdiga. Kör. Ja, oh, oh, förlåt. Okej. Okay. Jag var helt fokus på bilden här. Oh my god. Okej, okay, klara? Vänta, jag har
Okej. Eller just det, ser ut som du precis har kastat. Ja, det är fan, ja. Dra tillbaka den när jag har kommit ner så att den står så hela tiden. Ja. När jag säger släpp så dra tillbaka handen. Jag också, eller? Ja, då släpper du. Ja. Okej, kör. Och släpp. Fan också. Okej, en gång till. Ja. Det var en sten eller någonting där. Ja. Testkast. Kasta inte där. Jag hörde ju stenen. Klonk. Ja. Klara. Kör. Och släpp. Du hamnar precis i vägen för Marcus nu. Om du kan hamna lite längre där, precis. Jag kan hoppa ner lite grann. Ja, perfekt. Yes, yes. Klara. Kör. Släpp. Inte du. Och jävlarna satt och säger som Excalibur nu. Ja. Klara. Kör. Släpp. Och titta. Så ja. Och så en gång till utan Marcus. Sen är vi nästan färdiga. Alltså, det såg ut som du nästan snubblade på det. Eller du gjorde nästan det. Det är ju det att springa på den här sidan. Jag har ju målat upp allt. Okej. Ja. Klara. Släpp. Nej. Fan. Jackie Chan-mässigt. Ja. Sista gången nu, for the win! Kör, sen släpp då. Ja! Klara! Yes! Kör! Släpp! Plocka upp, titta på den, och upp! Stoppa på den! Och stick ner! Ja, du ser jävligt ninni ut. Okej, vilket håll hoppar du? Du ska gärna landa nästan att du är på väg att hoppa in i kameran fast utan att göra det. Jag försöker. Jag kan flytta mig annars. Nej, det är lugnt. Jag är redo med medic-väskan. Okej, är vi redo? Ja. Nej. Ja, nu rullar det. Hurra jävla idioter! Ni har misslyckats! Misslyckats! Att ni inte skäms! Skäms! Mera! Hur ska vi kunna vinna om ni niar er så jävla dåligt? Ska vi bekämpa denna ninja? Reagera! Nävarna i luften! Kör! Det är skitbra! Vänta! Vänta, börja sådär bugande! Börja bugande som du gjorde förut! Det ser asbra ut! Det är asbra! Det är bild! Ta bort ditt arsle i bild. Så, nu rullar det. Vad ska vi göra? Håll kvar. Okej. Ni är skit! Ni är värdelösa ninjor! Res er upp. Rakryggade och titta mig. Nej! Du sa det. Jag menar det. Jag menar räta på ryggarna. Okej. Jag tror att jag har det nu. Ja. Nej! Fan, jag missade.
Där var du. Okej. Okay. Jag såg inte vart fan du var. Ja, där är du. Okej. Okay. Yes. Mer runda rörelse i kroppen. Perfekt. Flyt runt. Bra. Och nu är vi ändå rullar så kan du köra Drunken Master också, får vi se hur det ser ut. Fakead Drunken Master, ladies and gentlemen. Och så här bak donkey kick.